Inslaget presenteras av Widerlöf och Company, Nya Thulins och Intersport. Då ska man ha benet för att man kliver in här och så nyper man och så drömmar runt. Ja, jag ska ju åka på världsmästerskapen för veteraner i brottning i Finland, i Seinäjoki. När jag bestämde mig i somras så har jag laddat upp med en jädra massa löpning. Många mil i benen. Och sen har jag tränat brottning nu på hösten här. Vi är 8 stycken i min klassen, 7 stycken motståndare. Jag har ju 2 från Ryssland, en från Georgien, en från Amerika, en från Serbien, en från Finland. Ja, det var de. Jag började brottas 76-77 vad jag kommer ihåg. I Skultuna. Sen flyttade vi in till Västerås. Jag tränade där, var väldigt aktiv och tränade på elitnivå. Sen träffade jag en kvinna från en annan kultur. Fick barn med henne och då valde jag familjelivet. Sen tog det slut mellan oss och då fanns det i mitt huvud hela tiden att min karriär är inte slut än. Så då, det har jag alltid tänkt på. Så jag har gått och tränat år efter år efter år, men jag har själv inte tagit steget att våga. Sen ringde ju förbundskaptenen i somras och då fick jag tänka lite. Nervositet förstås efter alla dessa år, men sen bestämde jag mig. På den hela vägen var det. Jag tränar ju i Västerås brottarklubb där vi har väldigt bra tränare som har varit med i alla år, även lika länge som jag har varit. Så att jag har ju haft bra motstånd för vi har mycket killar från andra länder. Så att jag har tränat med mycket bra killar från Tjetjenien, Afghanistan och sen givetvis svenskar också. Jag utgör sin kraft och man, jag lurar. Ser du att jag går in? Man får inte kroka. Men jag, genom att jag rör mig. Jag vet ingenting om mina motståndare. Men jag tror själva att de är som jag, har väl tränat hela tiden. Och man har väl haft i bakhuvudet någon gång. Och jag har drömt att jag har stått på brottarmattan flera gånger. Så att jag tror jag har chans. En stor chans. Vi är 20-tal. Vi är uppdelade i olika kategorier. Du börjar med från 35 års ålder. Och sen är du upp i olika kategorier. Så att vi är alla åldrar är vi. Men jag är ensam i min viklad från Sverige. Vilket datum går själva VM? Det går 23 till 25 september i Seinäjoki. Vi har ju på fredagar sådana motionsbrottning som är anpassad för alla. Så alla är välkomna att komma dit och träna. I Klöverhallen i Västerås. Det finns ingen åldersgräns och jag är fortfarande 49 år och känner mig som 25. Inslaget presenteras av Widerlöf och Company, Nya Thulins och Intersport.